sist så har vi då Jocke Jakobsson. I ledningen så har vi alltså Kristoffer Gudmundsson för Luddehed. Pierre Sjögren Gudmundsson. Han åker mer effektivt, så byter de helt plötsligt skepnad. Gudmundsson har nog svajit in och så blir det plötsligt Hured göra det i Sverige. Ni ledningen av i stort för Gudmundsson för Hured.